Geir, i sista video snackade jag om Israel. Och jag säger till att jötarna borde bara skåta i dessa här Hamas-männen och dessa här alla som arbetar under Hamas. Det är kanske inte bojnlös Hamas, men det är center av Hamas. Det är så palestinensaren som inte kunde föra sig ordentligt. Som lyckas bläcka eldkulor och stora stöjnar efter jödskan hermanen. Skulle vara skottner i hötte. Point i hötte. Drippner. Och så var det där att folk för att säga att det här sagt att jödarna borde bara drippa alla palestinensare. Det är så bort. Det är för att det är säga. Det är inte det jag har sagt. Jag har inte sagt det. Jag säger tör palestinensare som inte kunde föra sig ordentligt. Som ångar respekt av fyr i Israel. Och som bläcka stöjnar och eld och allt möjligt. Efter jöten. Som öja landet. Det tar land i öjder Israel. Tess huvudstav är Jerusalem. Palestina är släckst till. Palestina man ju. Är släckst till. Särskilt om man ska göra mona. Inte bara i Israel men i ödlen väströmmen. Alltså man ska göra mona att vara så ögna kvar krimineller, bjölkor, upprörstrar, säckor som inte kan uppföra sig ordentligt som bara kommer här, knusar en bil, sitter eld av en bil, kommer utlända pengautomat, fyller han sånt och bläckar stöjnar in och handlar och nästa och nästa och nästa. Han skulle skåta i hötte. Även han ska kvara ner. Om det så är föringar i färgen eller inte ut det. Men kvar fack särskilt att göra det här? Mohammedanarar. För det allar mesta. Du sörst inte folk från India eller Pakistan eller afrikanare gör så rätt. Som kom här till åkara. De gör inte så rätt. Hattie är en religion, hattie är en ideologi som gör folk fullständiga klicka. Klicka. Fullständiga svök. Det är vad det är. Och de får det ur sin bok. De får det ur koranene. Tar som läser koranene. Och tar som att läsa akterna. Tar som vilja välja fylja Mohammed. Tar blöva till mördare. Tar blöva till mördare. Och fullständiga avstörliga och svärtor. Och hätta okon. Ja men det är det som du har bo om ursinn i koran. Att dräpa okon kristna och götar. Och tar tar kom här och för att uppföra sig som bjölkar och krimineller. Nej, tänk att åkara konen för att kunna ditt datten. Då ska du skotten i hötte. Men inte henne. Inte henne som är bara frialig. Vårst du en araber som inte är ordentlig muslimer. Han kan gå för ett gott folk. Men en ordentlig muslimer är ett rejvarhåll. En ordentlig muslimer är en devil. En ordentlig muslimer. Ta henne blivit till en ordentlig muslim. Då kan du garantera det här. Att han är så när till att vara en djävul som han kan vara. Som sin förfäder och som sin troarfäger, Mohammed. Han är inte god att göra i behöver. Alla är inte god i hätet att det tog Jakobst. Och så tog jag där alla till god. Alla är så långt från god som man kan vara. Alla är först i morgon men det är en fan själv. Så var det det här. Och så har vi gjort mona oss när. Man ska göra mona oss när. Ösen i Bibeln var du. Du sagt till att Samuel gav Saul bo om att föra slakta amalekittarna. Atlar. Tog tar var du värre än att du avvust. Tar var du färdig i rummen av strik och tar du görst avvust ting. Tar var du så spilter. Och tar var du bojen för herran och föra slakta där. Men jag minns om det var, jag hade det var Elisa. Som under, det var krukstöva och kongren och Israel hade hertidje, hade fänka fudgindan. Och så var det sommar här som hade hon slaktat allt. Och profeten säger, nej, det ska inte gerast. Sitta mät framför dem och uppför dig en ordentlighet och göra dem att äta. Och lätta oss att färda. Tog jag tar, det var, alltså naturen, det var en annan natur och i tingunnen. Men naturen och araberen tar i torgänga berserk
til at tar fullstendig svetjer. Og tar avbetelige. Du kan køyre deg inn av et rehabilitetssenter i 20 år, tar det stadig som devler. Og vi kan kjøve at det felt skjer. Byrje til at oppføre seg sånn her i Vesterhavn, så bare alt det gjør det, det er sjøt at det er høyte. Og alt annet. Jeg har ikke sagt at privatpersoner skulle takke byrje og sjøt at rapere i høyte. Det har vi ikke sagt. Det har jeg aldri funnet på sagt. Og det skulle heller ikke være å si at jeg har sagt det. Jeg sier til at stjøttene og landene må stramme seg opp og få seg ordentlige lever og leisgjeva til og levgjeva for tog at det er folkferd iver et avvist mark oppfører seg som et avvist neitekke i høpa til alle misbruk av bøden og plundra og rene sitte elda bilar og leggja og leggja og leggja ta eier det sitte herren inn og fer inn og plakka heila lorten nyer. Amen.